Hej! Idag ska vi ta och titta på hur vi enkelt kan hämta hem en bra skärminspelare till Windows. Och som ni ser här så är jag redan inne på Microsoft Store. Och väl uppe i sökfönstret knappar ni in Xbox. För att jag vet att det är den här applikationen som vi ska använda oss av. Och då trycker jag här borta. Kommer hit här. Och då kanske ni hann se här borta att det står hämta, men jag har ju redan hämtat hem den här sen tidigare. Eftersom att det är den här jag spelar in med just nu faktiskt. Och när väl har gjort det, för att spela in, så trycker ni på Windows-ikonen på tangentbordet, följt av G. Så kommer den här lilla menyn upp. Och sen är det bara att spela in. Lycka till!